För ungefär 7 år sedan så hörde jag någon på radion som nämnde Pokémon. Och då tänkte jag sådär som man gör att åh, Pokémon är ju fint och nu blir jag alldeles nostalgisk och nu vill jag se några avsnitt. Och sen så ledde en sak till något annat och nu har jag kommit in på ett universitet i Japan. I höst ska jag gå på Kansai Gaidai University och det är tydligen en förkortad form av Kansai Gai Kokugo Daigaku, tror jag. Jag kommer att läsa kurser i japanska och i japansk kultur. Och jag har kommit in för ett helt läsår, så jag blir borta i typ 10 månader, är tanken. Innan jag fick reda på att jag kom in så har jag varit jättenervös över hur jag skulle komma in eller inte. Och nu när jag vet att jag har kommit in så är jag plötsligt livrädd för att jag ska åka till Asien i augusti. Jag ska åka tvärs över halva världen om 6 månader. Så just nu har jag någon sorts skräckblandad förtjusning som pågår. Och därför tänkte jag peppa mig själv lite. För jag vill ju faktiskt åka och jag har ju faktiskt en massa anledningar till att jag har sökt. Så nu ska jag lista 3 anledningar till varför man borde åka till Japan. Anledning 1. Man får träffa en massa spännande människor. Kansai Gaidai har utbyten med 50 olika länder världen över. Och typ 300 universitet totalt. Så det kommer dit några 100 utbytesstudenter som ska gå samma program och lite samma kurser som en själv. Och så bor man på typ samma ställe också. Det finns jättebra tillfällen att lära känna en massa människor från typ hela världen. Som man sen blir jättebra kompisar med och måste säga hej då till efter 10 månader. Och det kommer ju att suga. Men det är en väldigt spännande upplevelse att träffa så mycket folk från så många olika kulturer på så kort tid. På så liten yta. Det blir nog bra. Dessutom så bor det ju 127 miljoner människor i Japan. Så den här risken för att man åker tvärs över halva världen och blir helt ensam verkar vara ganska liten. Anledning 2. Det finns en massa coola saker. Kansai Gaidai University ligger ganska nära Osaka. Och i Osaka har de ett Pokémon-center. Alltså, jag skojar inte, de har ett Pokémon-center. Men det sagt så måste jag ändå tycka att jag har gjort ett väldigt bra val när jag har sökt med utbytesstudierna. Jag menar, man kan ju välja att stanna kvar i Sverige efter examen och försöka rädda ut sitt liv, typ. Eller så kan man åka till Japan och bli Pokémon-mästare. Eller i alla fall köpa en massa merchandise. Anledning 3. Mat. Sushi och sådana där nudlar i fina skålar och typ ännu mer sushi. Sen så säger folk att sushi smakar annorlunda i Japan för att man tydligen i japanska sushi-restauranger i Sverige typ anpassar maten lite för att vi ska tycka att den är god. Men det skrämmer mig inte så mycket, tror jag. Det var det. Därför borde man åka till Japan. Det finns säkert fler anledningar. Och vissa av de här kanske... Det finns säkert fler anledningar. Vi ses och hörs. Nu ska jag gå och kolla bra recept på cupcakes.